Älskling, köpte vi dammsugarpåsar? Mm. Men vi tar ett glas i veckan, tycker jag. Ja, den där ser god ut. Har ni någon fyllig stout? Ja, men det skulle vi nog kunna klämma in. Förresten, ni tar diners, va? Schysst planlösningen då, alltså. Ja. Det här är ju bara att slå in. Riv allt. Men du, om du gillar flipping, då ska du testa Mission Cantina på Lower East Side. Det är en perfekt stekyta. Ja, för då får du ju ljusinsläpp. Du får mer öppen yta, liksom. Nej, jag har faktiskt slutat. Kör på spray faktiskt. Innan du laddar ihop dem så är det viktigt att tänka att det där är jorden. Det är det. Mycket bättre.